Nu ska vi prata Lao. Och först upp är Jessica. Jessica, hur säger man tack så mycket? Kop chai lai lai. Duktigt. Annika, hur säger man hej? Sabadi. Hur säger man hej då? Sabadi. Hur säger man tre glas? Tack. Sa. Gott. Sam jok kop chai. Säg om det nu. Chai. Vad var det? Sam jok. Sam gott. Jok kop chai. Så en vatten och tre glas, tack. Hur säger man och? Ja, du vet inte. Jag som spanska. Vad sa du? Ett vatten. En vatten, tre glas, tack. Nung nam. Vad sa du? Tre glas. Sam, jok, kop, chai, lalai. Och säger det ett, en hel utan... Jag sa en hel. Nej, det går inte. Jag måste tänka efter. Sam, nung nam, sam, jok. Kopp chai, lai lai. Och så glöm inte det här.